välkomna till ett nytt avsnitt av Farming. Idag ska vi fortsätta på det vi gjorde sist och vi ska köpa såmaskin. Har jag tänkt att jag ska köra och sälja lite. Och så. Ja, som ni ser har jag redan satt mig i traktorn lite så här och börjat. Så det ska inte vara så jättejobbigt. Fortsätter med detta idag. Åh nej. Detta var inte bra. Jag tror vi tar pressar i kapp idag. För jag orkar inte resetta tröskan för tillfället. Så det får bli att fortsätta med det. Nu ska vi se. Kan jag få ställa mig riktigt då, eller? Så, det borde räcka. Nej, det funkar inte. Tar vi flytta traktorn. Så ställer vi den här nere. Men kärnan ska byta från pressen. Tror det är lite bättre med den här traktorn här. Så kopplar vi av kärnan. Där står traktorn vi köpte i förra avsnittet. Som det laggar jävligt mycket på. Jag har testat hur lagget är. Så det ska inte vara något problem med lagg den här dagen. I videon får jag ha ställt in det. Och så. Den är hoodpipe. Så ja. Det ska nog gå lite snabbare tror jag. Och lite lättare att pressa med. Och nu har jag inte ställt in ratten, det är därför den svänger så jävla skarpt och så glömde vi sänka ner den, ja. Ändå svänger den precis skarpt nog. Okej. Wow! Vad hände där? Nu ryckte till i traktorratten. Nu ska vi se här. Och inte jättebra att köra med ratten så här nu. Nu ska jag se. Så ska jag bara ställa in ratten lite snabbt. Så. Och så, så, och så, så. Så, och så, så. Så. Så, så och så tillbaka in i spelet. Nej, det hjälpte inte, då skiter vi i detta. Det är så lite jag behöver svänga för det lilla. Så, nu ska vi se här. Jag hoppas att ett avsnitt ska vara mindre laggig. Och så. Kan hända att
Niklas kommer med i ett samtal sen. Om jag har tur. Fan, var med på nästa avsnitt. Så. Så. Det här kommer komma ut en måndag. Det är måndagen efter söndagen då jag la ut de två avsnitten. För att det kommer ta så pass lång tid att ladda upp de här avsnitten så jag kommer inte kunna hinna lägga ut. Så det kommer komma ett nu idag, måndag, och ett imorgon, tisdag. Kommer komma. Eller så kommer båda på tisdagen imorgon. Kommer nog båda upp. Det är ju måndag idag när jag spelar in det, så det kanske kommer upp på tisdagen om jag somnar innan detta kommer upp. Så det ska vi se. Tror inte jag kommer göra det. Så annars, jag sätter bara igång det på automatuppladdning innan jag går och lägger mig, så borde den komma upp idag, måndag. Och så nästa avsnitt kommer jag sätta på innan jag går till skolan då. Och då blir det tisdag. Jag har inte haft riktigt tid att spela in, det är därför jag inte kommit upp på avsnitt tidigare idag. Så det får bli som det blir. Så är det jag som kör så dåligt så det bara finns. Men det är min ratt, fel enligt mig. För det har hänt någonting med min ratt som är jättekonstigt. Den har ställt in sig, det har blivit, jag uppdaterade min ratt och då blir det den gamlaste G20-an som, eller G-Logitech-ratten som finns, tror jag det. Eller någonting sånt, så den har blivit så, då kan jag inte använda koppling eller växelspak eller någonting sånt, så det är rätt konstigt tycker jag. Men det går att lösa på något sätt. Måste bara hitta hur. Och så. Nu ska vi se. Nu har jag snart pressat klart hela det som ska pressas än så länge. Jag kommer även lägga upp videosen nu, det kan jag säga innan. Jag kommer sätta en kamera på tröskan och så kommer jag switcha mellan traktorn och tröskan när vi håller på att köra och tröska och så här. Jag kommer förmodligen kanske sätta en kamera på sprutan när vi sprutar hemma och så på råkrar. Om inte det blir för dumt så kommer jag nog sätta det när vi sprutar och kör gödning. Och så. Här blir det ändå en rätt bra del balar att köra in. Tror jag. Skulle egentligen köpt spjut och stratt balarna med. Men får bara stapla dem. För jag vill ändå ha dem på det sättet sen. Ni får kommentera vad ni vill ha för vad jag ska köpa för djur. Jag kan visa vilka djur det finns här. Det finns kor, får, hönor, kalvar. Alltså det är ju nötkreatur då. Det är kött och det är mjölk. Och så finns det ju grisar som är samma med kött där. Ni får kommentera vad jag ska köpa så då köper jag det djuret. Så kommer jag bara, eller bara. Jag kommer köra det och sen får ni kommentera något annat djur när jag säger det nästa gång. Så kommer jag börja med det med. Men då jag tänker att det är det som får flest kommentarer att jag ska köpa, det kommer jag börja med. För jag har så lite åkrar nu. De är stora men de är för små för att kunna driva två stycken djur samtidigt.
Alltså två djursorter samtidigt så. Det kommer inte bli så jättelätt. Så. Ställer vi den där och så hissar vi upp och så trycker vi på X och så nej, och så kopplar vi av den och så stänger vi av traktorn. Så byter vi traktor. Och så byter vi tillbaka traktor. Så kopplar vi av den och så startar vi den. Så backar vi undan denna. Så. Oj, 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 vilken lagskapare det där var. Det där är inte jag, bara som du vet. Det är min. Det är min traktor. Jag ska koppla på tyngden bak så det inte väger så mycket. Bollarna väger så mycket annars så. Oj. Nu tror jag avsnittet börjar dra sig. Japp. Vi syns i nästa avsnitt. Så glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.